I den här uppgiften så vet jag att 5/8 av ett tal är 2. Vilket är talet? Och det jag börjar med att göra är att jag skriver antag att talet är x. Och så tar jag 5/8 av det här okända talet. Så jag tar 5/8 multiplicerat med x är detsamma som 2. Så det här kan jag skriva som 5 stycken x delat med 8 är lika med 2. Sedan så multiplicerar jag med 8 på båda sidor. Då tar de ut varandra. Så får jag att 5 stycken x är lika med 16. Sedan dividerar jag med 5. Dividerar med 5 så får jag att x är lika med 16/5. Och 16/5 är detsamma som 3,2. Så svar. Talet är 3,2.